Förstod att det var något som inte han tyckte om. Jaha, här har vi nya golfstjärnan. Wow, vilken, what a shot! My God! Jag ser den. Pappa, du kan ha drive. Här kommer kajakvärldsmästaren Som jag har. Niklas Korpi. Där är nog förbi den. Ja, stanna nu. Där. Där ska du stanna. Vad gör vi Örjan? Som tänker slå ihjäl golfbollen. Nu då, Emma. Nu slog du precis, eller hur? Hur slår du då? Min röd. Nej, Igen. du slog ju precis. Akta dig nu, du får slå där borta. Four. Pappa, får du laga gräs? Nej. Jag tog så. Det gick ju inte ju.